Välkomna till Enhetens kapell på Stiftsgården i Rättvik. Jag heter Pontus Gunnarsson och är föreståndare här. Imorgon är det den tredje advent och rubriken för den söndagen är Banaväg för Herren. Kvällens andakt leds av gårdspräst Andrew och tidigare medarbetare Detan. Och nu ska vi börja med att sjunga Bered en väg för Herren och vi gör det på en melodi från Boda. Jag läser dagens evangelium som är hämtat ur Lukas evangeliets tredje kapitel. Under 15:e året av kejsar Tiberius regering, när Pontius Pilatus var ståthållare i Judeen, Herodes tetrark i Galileen, hans bror Filippus i Iturén och Trakonitis och Lysinias i Abilene, och när Hannas och Kajafas var överstepräster, och kom Guds ord till Zakarias son Johannes i öknen. Han begav sig till trakten kring Jordan och förkunnade överallt syndernas förlåtelse genom omvändelse och dop, som det står skrivet i boken med profeten Jesajas ord. En röst ropar i öknen: bana väg för Herren, gör hans stiga raka. Varje klyfta ska fyllas, varje berg och höjd ska sänkas, krokiga stigar ska rätas och steniga vägar jämnas. Och alla människor ska se Guds frälsning. När folk kom ut i den stora skaran för att döpas av honom, sa han till dem: huggorms yngel, vem har sagt er att ni kan slippa undan den kommande vreden?
Bär då sådan frukt som hör till omvändelsen. Och börja inte säga er, vi har Abraham till fader. Jag säger er att Gud kan uppväcka barn åt Abraham ur dessa stenar. Redan är yxan satt till roten på träden. Varje träd som inte bär god frukt ska huggas bort och kastas i elden. Folket frågade honom, vad ska vi då göra? Han svarade, den som har två skjortor ska dela med sig åt den som ingen har. Och den som har bröd ska göra på samma sätt. Även tullindrivare kom dit för att bli döpta och frågade honom, mästare, vad ska vi göra? Han svarade, driv inte in mer än vad som är fastställt. Och när det kom soldater och frågade honom, och vi, vad ska vi göra? Då sade han till dem, pressa inte av någon pengar med våld eller hot, utan nöj er med er sold. Folket var fyllt av förväntan, och alla frågade sig om inte Johannes kunde vara Messias. Så lyder det heliga evangeliet. Berättelsen om Johannes döparen är mycket historiskt och geografiskt detaljerad. Det är för att vi aldrig ska glömma att det som skedde, det inträffade på en plats, i en tid och på riktigt. Johannes framstår i Bibeln som en sträng profet och botgörare. Trots hans lite asociala stil, eller tack vare den, drog han till sig människor som ville göra bot och ändra sina liv och sitt samhälle, då och där och på riktigt. Johannes är provocerande och kompromisslös. Det är som om han tänker att allt hänger på att var och en radikalt ändrar sina liv. Det är hårda krav. Så en dag kom Jesus gående. När Johannes såg honom sa han, se, Guds lam som tar bort världens synd. Då skedde en överlämning av den uppgift som Johannes hade förberett. Och vi upprepade med de orden när vi firar nattvard. Kanske väntade sig Johannes ett ännu strängare tilltal och ännu hårdare krav från Jesus. Kanske förvånades han av att Jesus ersatte kraven på bättring med förlåtelse. Nu som då tar Jesus oss ur desperation och självupptagenhet. Han leder oss från stränga krav till gemensamma uppgifter i hopp och förväntan. Här och nu. På riktigt. Vi ber. Gud, tack för Johannes som mitt i sin iver och frustration såg och välkomnade dig. Lär oss att på samma sätt välkomna Kristus i våra liv som öppnar nya möjligheter för ditt rike här ibland oss. Amen. Good.